han som sist vi intervjuade så satt, var du skadad? Jajamän, Adam Harrison Karlsson. Ja, forward i Wings. Yes. Hur är läget nu med din fysik? Det är bra tycker jag. Tungt i början när man kommer tillbaka, men ja, det är skönt att mycket träningar och lite matcher som man kommer i form. Okej. Okay. Det man missat. Gillar du att träna? Ja, men det gör jag. Det gör du? Yes. Både sommarträning och isträning? Absolut, men isträning lite mer. Det är så? Ja. Var kom du ifrån? Du kom till oss förra säsongen. Yes. AIK. AIK. Sedan innan Mora. Okej. Okay. Men du är en Stockholmskille va? Ja, jag är från Sigtuna. Du är en Sigtuna-kille? Jag har spelat Wings upp till U16. Aha, och sen drog du till Mora? Yes. Ja. Hur var tiden i AIK? Var det J20? Ja, nej, men den var lärorik men tuff skulle jag säga. Men man lärde sig mycket och det tar jag med mig. Okej, låter jättebra. Vad har du för personlig målsättning? Ta en större roll, bidra lite mer framåt. Nu är man med mer van vid seniorspelet, så att förhoppningsvis så kan man ta steg även här. Vad siktar laget på? Vad känner du att ni har potential till? Nej, men det känns den här klassiken som nästan alla har dragit, och det är ju allettan. Ja. Helt klart. Låter jättebra. Yes. Var lite kort om förra fighten som var då här hemma mot Linden. Så startade ni ju så otroligt bra. Mm. Vad hände sen? Bra fråga. Tycker att vi fick en väldigt bra start som du säger. Men om det var, jag vet inte faktiskt om jag ska vara helt ärlig. Det är första matchen. Nerver vet jag inte riktigt, men ja, vi får slipa på det och bli bättre framöver. För där såg man ju ändå potential i laget. Absolut, absolut. Första perioden var vi nästan dominanta. Ja, det var grymt bra. Men jag ser fram emot morgondagens match. Absolut, jag med. Vi hörs så sent. Vi gör det. Tack. Tack.